Hur är formen? Formen, jag har precis svettat klubborna så det kommer nog gå jättebra. jag tror det betyder mer. Är inte det fusk? Är det lite grann som doping? Nej, rena klubbor är det viktigaste. Det är det. Jag ska vara glad att jag la in dem i bilen. Ja, okay. Man överhuvudtaget alls. Melvin, du som sponsor, varför väntar du dig att Daniel? Att alla är nöjda och glada efter denna dagen och att de kommer ihåg Pivac Syd. Ja. Det är viktigt. Pivac speciellt Syd, när det gäller vakuum. Och Pivac Syd med fem ord, vilka är ni? Engagerade, miljömedvetna, kunniga, exceptionellt kundorienterade och lösningsorienterade. Det är vi. Första hålet är eller? Det andra hålet? Och hur har starten varit nu då? Nästa hål. Det har inte gått så där alltså. Jag tror inte vi vill vara med. Hur många hål har ni spelat nu? Fyra. Fyra, ja. Och det känns hur då? Katastrof. Ja, det är som vanligt med den. Ja. När hör man en golfspel och säger att det går bra. Ingen som har spelat bra. Fem poäng av sex. Ja, okej. Okay. Och hur kommer det se ut mot slutet då? Har ni vinnartankar? Ja, vi har ett bra lag. Ja, det blir bättre och bättre hela vägen. Bra, ja. Vi ligger bra till lagmässigt. Vi får se med på timmar då, hur det har gått. Lycka till. Ja. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Hur har det gått annars? Så här långt? Nej. Så det är en dålig start. Ja, det är en slå start hos allihopa faktiskt. Så det har höjt sig på varje hål. Faktiskt. Hur är banan? Ja, det är perfekt. Ingenting att klaga på. Lite blåsigt. Härligt. Är ni en vinnare när dagen är slut? Bör vara. Vad säger du nu? Alltså, nej, hur går det alltså? Väck. Nej, men alltså, går det inget bra alltså? Nej, fy fan. Alltså, hur kan det vara? Är du lite nervös för att det är utslaget på Johan idag? Alltså hur det ska gå för henne? Ja, är det det du går och tänker på alltså? Ja, det är nog faktiskt det. Ja. Vill jag tänker på henne hela tiden. Jag förstår det. Ida! Ja! Vi ska ha några kommentarer också. Kom igen nu, hur har det gått? Idag funkar ordspråket. Spela golf, känn dig blåst. Ja, bra, utmärkt. Lycka till. Tack så mycket. Hej. Hur har det gått så här långt? Ja, allting kan ju alltid bli bättre. Om vi säger så. Speciellt du eller? Absolut, du fattar jag det. Jag håller med. För men vi har alla förutsättningar kvar. Men jag vet, ni gick in för att vinna det här. Har ni reviderat den uppfattningen? Eller? Inte det minsta. Nej. Inte det minsta. Det är långt kvar. Så vi kan räkna med att det blir lite pris och sånt? Ja, jag räknar med det. Okay. Jag vet inte hur många priser det är i och för sig. Men... Det fanns ju ett brottpris. Ja, det var... Håller du med också? Nej, men. Ja. Ja, men lycka till. Tack så mycket. Ni är två från Danmark, va? Ja, två från Danmark och en från Sverige. Just det. Så vi kör lite skandinaviskt. Ja, precis. Och ni har ju nästan hemmaplanen då, ni danskar här. Man kan se Danmark härifrån. Hur har det gått så här långt? Vi går lite ner bak de sista månaderna, syns jag. Lite upp, lite ner. Okej. Ja.
Med sned? Bör och. Okej. Säger du om jämställdheten på den här golftävlingen? Är det tillräckligt med kvinnor? Nej, allt för få kvinnor. Det är inte många. Nej, det är inte många. Jag har talt 3, tror jag. Okej. Okay. Hur har det gått för dig nu då? Ja, det går fantastiskt. Jag har ju ett gott håll. Okej. Okay. Till att bära mig fram. Vad säger ni andra? Hur går det? Det går skapligt skulle jag säga. Vi har Janne som föredömligt visar vägen för oss andra. Och allmänt trevligt skulle jag säga. Så att, men han låg i bunkern precis. Men det var... Jag vet inte vad visa vägen. Ja, men någon gång som jag sa måste solen ha en fläck också. Han har spelat väldigt bra fram till nu och burit laget i mångt och mycket. Så att, nu är det dags för oss andra att steppa upp. Och, nu var det Pias tur. Gör man par från bunkern så är det helt okej. Okay. All right. Ja. Ja. Vi är nöjda. Vi har en tredjedel av kvinnorna har vi i vår boll här. Så vi är nöjda. Tack så mycket. Tack så mycket. Upp med humöret. En femma i alla fall. Hur har det gått så långt? Strålande. Korthålen är väldigt bra tycker jag faktiskt. Det är perfekta. Du har lyckats bra där. Alltså. Ja, de känner jag för. Ja. Jag ska gå över och spela korthålsbanor. Driving range ja, var riktigt bra. Tänk dig minigolf eller något sånt. Åh, det kanske är lite kort, men det finns ju korthålsbanor. Det är liksom det enda det går ut, man ska ha bollen i hålet. Ja, driving range, den har funkat bra. Ja. Banan, nej. Och du kunde inte läsa grinerna. Har du länge haft lässvårigheter? Dyslexi. Men vi behöver inte säga högt. Kameran är fortfarande på. Ja, okej. Nej, men ni är hyfsat nöjda i alla fall. Med absolut. Fin bana. Fin bana, trevligt. Ja. Sällskap och allt det där. Tack så mycket, lycka till. Tack. Precis samma som föregående grupp. Fick inte upp den i bunkern. Den rullar igen. Men det är fint väder. Ja, det är härligt. Det räcker alltså. Ja, det är. Då tar man gärna lite bunker. Det vill man väl inte ha, men så är det. Ja. Hur har det gått då? Det har väl gått som vanligt så att säga, upp och ner. Mm. Men hyfsat. Hyfsat. För laget. Ja. Är ni kandidater på slutsegern? Det tycker jag. Det är man väl alltid. I laget. Ja. I laget. Det är väl vi leder där i alla fall. Ja, ja. Så det visar att hamnar i bunkern ibland också. Ja, det är, så är det. Men det var vinden. Det var det. Ja, du är nöjd ändå som du sa. Ja, precis. Jag litar på de andra. Okej, lycka till. Ja, tack så mycket. Tack. Ja, fick du med det? Det fick jag med. Jaha, där är du och jag kvar upp till bevis. Ja. Ja. Jag måste ju tyvärr visa min vackra sida då. Okej. Ja, du har rätt. Det blir mycket bättre. Alltså, hur har det gått nu? Får vi höra lite här? Det går upp och ner. Det går sådär. Det är inte alltså, det första som säger det. Det går upp och ner. Jag tror vi ligger på vår handikapp ungefär som lag. Okej. Som singel så ligger vi nog lite sämre. Ja, så lite heller. Poängen haglar. Ja. Det är många birdies. Oh ja. En. Vi är spiknyktra. Förutom fiskmåsarna. En. En. Är du det? Ja, absolut. Grattis. Tack så mycket. Hjälp till där.
Det är väl öm som vatten och öm som vin. Men det här är kantmannen. Ja. Inte mycket vin. Nej, av många som går precis bredvid kroppen. Ja, hur har gått för dig, Jon? Jo då, upp och ner kan man säga. Du har ändå egen caddy, så du borde ju ha en fördel, tycker du. Ja, men det, om inte det går bra då så är det caddy. Caddy spel, liksom. Det är ju inte mitt problem. Och för dig, hur har det gått? Ja, sådär. Ja. Ja. Kunde gått bättre. Ja, mycket vänster. Ja. Okej. Okay. Mm. Ja, men lycka till. Har du några hål kvar? Ja, tack. Vi kämpar tack vidare. Ja, vad tycker ni? Åt helvete. Nej, det är fint. Ibland sitter de. Ibland sitter de. Åt helvete? Men inte för ofta. Inget rakt slag. Höger, vänster och om vartannat. Och det hjälper inte mycket att ropa på bollen. Nej. Det stannar inte ändå. Alltså. Nej. Och sen är det ju treputtat hela vägen. Så det är motvind hela vägen? Ja, det är motigt hela vägen. Mycket tunga griner är det alltså, verkligen. Ja. Det är det. Ja, de är väldigt, väldigt fin bana och fint väder. Ja. Men det är också det som är fint. Ja. Det är banan och vädret. Ja, det är spelet och kompisarna. Det. Ja. Det är bra, lycka till. Ja, tack. Hur har det gått så långt? Blandad kan man säga. Ja, blandad kompott. Blandad kompott. Ja. Jaha, det har jag från många håll. Ja. Ja. Vem har blandat mest då? Jag vet faktiskt inte. Du var bäst på första. Jag var det lite där i början, men sen har jag tappat lite. Ja. Så att det går lite upp och ner. Ja. Han fick fel kov på nöjan. Det fick jag. Inga litels. Inga litels kov. Skånska kov. Det sätter sina spår. Det blir jobbigt. Ja. Det har gått för dig då, Mikael? Jo då, det är, jag hänger med. Jag hänger med. Har ni haft en bra dag? Ja. Var en god bana. Härlig utsikt. Lite blåsigt kanske. Svåra griner. Ja, det var en spikrak järnsjua som studsade två gånger innan den studsade i hål. Så det var rätt mot pin.